Det bästa med Täby tycker jag att det är närhet. Allting finns här. Man behöver inte ta sig någon annanstans. Det är inte för nära stan men ändå så lagom avstånd. Vi har grönområde på nära håll. Vi har vatten på nära håll. Det finns mycket för barn, det finns mycket för vuxna. Och det finns mycket för pensionärer. Det är det bästa med Täby.